Nilsson har greppet. Jag heter Stina Nilsson. Och jag bor i Östersund. Mitt största skidminne från Östersund är ju när vi körde världscupsprint här. Det var väldigt mycket folk och jag hade grymt publikstöd. Och när jag vaknade på morgonen så vet jag att det kommer vara bra preparerade skidspår och fullt med skidåkare på stadion, så att jag behöver aldrig åka själv. Det finns ju också en väldigt närhet här i Östersund. Det är bara några minuter till flygplatsen och det är aldrig långt bort till en kopp kaffe på stan om man känner att man vill komma ifrån skidåkningen lite grann. Så att det är väldigt härligt.